Joakim Orteg. Hur känns det att Conny har blivit 50 år? Lite sorgligt sådär. Jag menar, 50. Det är ju en ålder liksom. Eller hur? Sandra, hon är nära. Inte där än. Kommer dit snart. Hur kommer Sandra påverkas av att Conny har... Pappa Conny har fyllt 50? Ja, barnen börjar ju komma. Mindre krogrunder. Färre killar som bjuder på dinkar. Tor Pöllinen har även en kommentar om det. Jag har Sandra fyllt 15. Nej. Jag har inte fyllt 15. Ja, det är roligt att Sandra har fyllt 15 4 år i rad. Ja, det är roligt att Sandra har fyllt 14 5 år i rad. Kodian föddes i Järvsö, pluggade till huggare på granprogram. Ryckte in i lumpen, skaffa sig flensos, spela bara poker och gav folk unos. Conny har blivit gammal, gammal, gammal så att klockorna stannar. Oh, man.